Oi, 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 oi. Vedeva. Oh! Sì. Troppo buon sale. Milione. Sto in questa... Krieger. Fuori da sola! Oh, stengo la... Prisma vinner någonting som man stänger av. Då får man snurra igen. Då får man nurra igen. Jag ville vinna skrämmet, men jag gjorde att man vann det aldrig. Jag fick aldrig någon skrämmet. Vilken bil är det här? Måste vinna bilen! Vilken bil är det här? Kolla här, jag har den. Wagner! Wagner! Håll dig. Wagner! Och så väntar man fyra sekunder. Sen spelar man ut. Från till Wagner. Hoppa. Schysst. Money. 30,000 rupiah.
the core material onto the hoop hoops. About $30,000. You know, it's the end of the hoops. Come on, Wagner and Wickers, look at the was about the scrap, how when the scrap me come from? Huh? Eh? Radio, jävlar. Åh, såväl. Survival! Spring! Sorry, värdningen. Det
Nein, das ist Bunker. Oh, hier ist Rasköber. Let's try it. Oh, that's for me then. Och så har du bara skojat. Fake skott. Fusk. Easy to learn. Flytta. Två gubbar i mig också, vad är det här då? Två gubbar fick jag. Sniper. Sorry.
Jesus. Hey, watch it! Oh, look at this. Oh, shit! Oh, look at this. Sorry, I don't want to do this. I don't want to do this. It's like a good brown in your hands. I think you killed him. Slide under! Shit! Somebody got flat! Sorry! I'm not gonna do this. Yeah. Oh, I don't know who's that man. After a hunt of them. We got one down! Uno more, that's all.
they get you? Det här är masket. Musket. Musket. Mina gubbar också. Survival. Det är fucking hemskt det här. Det är hemskt. Survival här alltså. Här behöver han verkligen ha en del av en del av det. Get there!
tanto a parte. Slime! Che bello! Capite, bello? Ah, prendere però! Prendere bene! Fala bene! Non è più! I only do it for the money. I want to go back to the house. And Sunder. Hello. Wow. Only for money. I don't know. Non sarà tentato da cool. Il robotar. Vedete che chiamiamo. Non è che no. Come on.
Runga Falskog. Runga. Hey. On Stinger. Hey. Survival fest. 15 000 och klarar inte pengar. Only for the money I need. Ska man göra något då? Nej, jag vet inte. Gubbar, jag får ingen chans. Gubbar. Turret limo. Min survival har gubbar har en chans. Gubbar. Jag har inga. Only for the money. Runka. Det är inte för det är ordentligt för mig. Ja, hallå. Gubbar måste jag ha en fråga. Svara till. Nej. Är det så? Så får jag. Okay. Daniel Martin. Daniel Martin. Ah! Water!
corner here. Spammy dragon. Spammy dragon. Smart. Smart look. Smart look. Smart. There, that looks better. Kolla! Hej! Hej! Bra Mia! Twitch Prime! Twitch Prime Maria på set på imorgon. Twitch Prime sale på imorgon. Bilen heter. Bilen heter det. Varför bilen? Här har vi sale på frågan. T20 och Osiris. Twitch Prime sale på imorgon. Måste ha. Scrammet funkar. Det funkar bra. Den har jag redan. Nej. Hunter är på rea. Hunter är på rea. Starling Priya. Det är Starling Priya. Så vill jag köpa. Starling Priya. Muska och Rogue. Rogue också. Någon kvotar vi har på sig. Jag kan köpa det på något sätt.
Shall I have that? I'll look at this one. Oh, oh. Hey, you got it. Right. Hello? Safe, I'm here. We're not safe in the cold, we're not far, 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 far. Här är jag på Rocky Baltic. Spelar Elitas. Åh! Ultralight! Är gratis. Den har jag har redan, men den här har jag redan. Ultralight har jag redan. Gary. Gary. Shops in Gary, voila. Starling Airport. Probably, yeah. Guitar. Ooh. Use on this. Oh. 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 Starting with him. Starting kill. Three first. Ah, 15 air fight steam shots. Oh. Igår. It's LJT. LJT. Yeah.
Chi sei coscia? Labba fortare då. Kom igen då. Labba fortare. Igår. Igår kväll. Inte natt, ska inte sova. Jag ska inte sova. Jag ska inte sova än. Nej, jag har aldrig gjort det. Jag har aldrig morsat på morgonen. Många. Nej, för omogen sånt. Jag får omogen för att vara barn. Siffror. Siffror! Siffror. Mer än er. Duktig. Vad var hans? Vad uttalar jag det? Gud. Bra! Hela natten. Han ligger fort på marken. Solskammet. Så här är kassan som är. Custom stunt race. Vad kan det vara? Ska vi testa den här kulen och gul? Åh, vad roligt. Här ser jag. Level 3 här ska vara snäll. Fisk. Fisken kommer. Simmar omkring. Lille fisk. Lille fiskpinne. Fiskpinne har gått. Fiskpinne har gått. Ja, och lägger. Lägger och sov. Vänt. Jobbig fråga. Kör, fortfarande! Ensam.
Bira, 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 bärs, bärs, bärs. Hola, ¿cómo estás? Hola, chicas, bien, muy bien. Muy bien, gracias, chicas. Hola, chicas. Hola, chicas. Muy bonito, muy bonito, muy bonito. Moi moi, miten kuuluu hiveiltä sitten? Sitten poika. Sitten poika. Paska on se poika. Paska on se poika. Bookmark race. Tack för reset. Moi, moi, mitä kuuluu? Hyvää iltaa ja sitä. Hola, ¿cómo estás? Oi. Obrigado. Gracias. Muchas gracias, chicas. Muchas gracias, chicas. Peep! Men LJT ringer igen. LJT, stop calling me. Stop calling me. Maybe. Try hard.
Try hard, fuck up. Wakey wakey. Wakey wakey. Oh fuck. Whoa, come on, baby. Heat it up. Namaste, namaste, I am in India. Namaste, namaste, I am from India. Namaste, namaste, namaste. Namaste, namaste. Namaste, namaste, I am from India. Привет, как дела? Привет, дела. Привет, Руча. Руча. Привет, Руся, как дела? Привет, привет. Ahoy, Mountie. Sorry. Sorry for killing you. I only need it for the bounty. No bounty. Thanks for the money. I only need it for the money. Figure. Sleep on the fork yesterday. Sleep on the fork yesterday. Busa, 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 busa.